Så kan du ta ett steg framåt.
bra. Jag tar med honom en liten fan som Ja, bra. Bra. Det är det nu. Jag kommer med honom tillbaka. Det var lite kul. Det var en sån där. Det var en av de där promenaderna igen. Det är som när man skulle önska. Ta med honom bort och vända vid snittet. För att se när man ska vända sig hem. Och den bytterfantiska blir stora och starka. Så klarar man med det. Så är det för köpen som väl. En sån liten ting som hanterar sig. Som en stabil. Ja. Och inte livrädd kanske när det är fyrverkerier eller åskar eller något. Oh, yeah.